Det är måndag och jag håller på att tvätta den här första trallen som har satt på plats. Den lilla biten här. Jag också ska tvätta lite mer sen. Några som är smutsiga. Sen breda och den långa ska tvätta också, tänkte jag. Den håller på. Det är jord på dem bara. De har legat mot jorden. Och innan så har jag idag har jag dammtorkat XC70 och så satt tejpet igen på bakrutan på den som är trasig. Som är på en annan film när jag tejpade upp den. Nu ska jag fortsätta och göra rent här. Så det är vatten och diskmedel bara. Och så skrovlig svamp och sen går in och hämtar vatten och sköljer mig lite grann. Sen är jag klar sen. Jättefint väder ute nu. Det är måndagen den 11 oktober 2021.